Jag ska använda den här formeln S är lika med D gånger T och hur långt kommer en löpare på en minut om hastigheten är 8 meter per sekund. Och det är det så att en minut det är lika med 60 sekunder. Så i det här sambandet så har jag hastigheten i meter per sekund, så den är meter per sekund. Och då måste tiden anges i sekunder. Då får jag en sträcka som är i meter. Så sträckan då som löparen hinner är det samma som hastigheten. 8 då multiplicerat med antalet sekunder 60 och 8 multiplicerat med 6. 6 gånger 8 det är 48. Så Sen en nolla där då. Så löparen hinner 480 meter. Så svar Löparen hinner